mig fint. Fyra män. Gör det här Kylvin. Har vi just fixerat den här? Kom här Eva. Kom igen, tro på dig själv. Sikta inte dit, utan sikta längre. Nej, dit! Det här är ju pinsamt att hålla i reven. Jag vill säga att jag kommer längst dit. Du har också längst fötter, så du börjar. Vad fint! Det är ont till det? På reven? Ja. Vad synd det? Ja.